Du såg väl tredje avsnittet av historien om Sverige, vikingarnas tid? Även här på Västmanlands läns museum så har vi båtgravar som det berättades om i avsnittet. På 1950-talet gjordes det en utgrävning i Tuna Badelunda i Västmanland. Och då hittade man ungefär 90 gravar. Men åtta av de gravarna var just båtgravar. I de här åtta båtgravarna så var det bara kvinnor gravlagda. Och med sig i gravarna hade de fått massa gravgåvor. Det är bara en av båtarna som är bevarade som vi kan visa här på museet. Men eh, den kvinnan hon blev gravlagd halvsittandes i båten på en bädd av mossa och fräken. Och det berättar att hon blev begravd under sommarhalvåret. Och med sig i sin grav så fick hon massa man kan säga köksföremål. Alltså det var tallrikar, uppläggningsfat, en stor ask av näver, krukor och en liten spann. Och man kan tänka sig att faten och askarna och krukorna var fyllda av mat som hon fick med sig på sin resa in i nästa liv. Förutom att hon hade en massa köksföremål i graven så hade hon även vackra smycken på sig. Eh, hon hade två spännbucklor och mellan spännbucklorna så hängde det rader av pärlor och av också silverhängen. Hon hade också eh, armband av brons och ett litet bryne med i graven. Även på andra platser i Västmanland har man hittat båtgravar. Och en plats var till exempel i Sala, vid Sala nya hytta. Men eh, en annan plats var i Norsa i Köping. Och eh, där på det gravfältet så hittar man både kammargravar och båtgravar. Och i en av vad man trodde först var en kammargrav som sen visade sig vara en båtgrav så var det en ryttare begraven. Med sig i graven fick han sin ryttarutrustning, alltså den det som behövdes för att eh, ha hästen i ordning för en strid eller vad det nu kan vara. Bland annat så hittar man i graven stigbyglarna, alltså de som man sätter in foten i för att komma upp på hästen. Och eh, man hittar också något som kallas för stigläderbeslag. Det var som vackra dekorationer just på remmarna mellan stigbygen och sadeln. Och de här var ju fantastiskt vackert gjorda. Och De ser inte ut som, som med ornamentik som man brukar hitta på föremål från Skandinavien utan de ser mer ut som dekoration på föremål från England. Så kanske var det så att vid 1000-talet så var det en person från Köping som åkte ner till England och skaffade sig sina stigläderbeslag. Och sen kom tillbaks hit till Köping. Med sig i graven fick han också en åra som kanske skulle symbolisera vad han behövde för att resa vidare till sitt, det som komma skulle efter, efter begravningen. Han fick dessutom med sig en kam av horn och den där kammen var han nog lite rädd om för den låg inlagt som i ett fodral. Varmt välkomna till Västmanlands länsmuseum och lär dig mer om historien om Västmanland.